Säg god morgon, välkomna till Nyhetsmorgon och konstatera att idag är det den internationella Alzheimer-dagen. Alzheimer, en sjukdom som ökar världen över. Var tredje sekund drabbas någon i världen av en demenssjukdom som idag är ett av världens största hälsoproblem med 47 miljoner människor drabbade. Enligt Världshälsoorganisationen befaras antalet drabbade ha tredubblats till år 2050. Och bara i Sverige beräknas demensvården kosta 63 miljarder per år. Idag går bara 10% av alla insamlade svenska forskningsmedel till dessa sjukdomar. 25 000 svenskar insjuknar årligen och lika många dör. Inget botemedel finns, men med tidig diagnos och rätt behandling kan man i viss mån lindra symptomen. Varmt välkomna säger vi till Anders Ekborg som är ambassadör för Alzheimerfonden och Wilhelmina Hoffman som är direktör Svenskt Demenscentrum. Du har jobbat hela ditt yrkesverksamma liv med det här. Ja. Vad beror sjukdomen på? Man kan säga så här, att demens är ju inte en sjukdom. Det finns 100 olika orsaker, sjukdomar, skador som leder till förändringar i hjärnan så att man drabbas av demens. Och den vanligaste av de här är Alzheimers sjukdom som står för ungefär 2/3 av alla fall i Sverige. Hur många har Alzheimer? Vet man det idag? Ja, i Sverige vet vi att ungefär 160 000 personer är drabbade av demens. Och då, av 2/3, så cirka 100 000 har Alzheimers sjukdom. Ja. Anders, du är ambassadör och har en erfarenhet av Alzheimer. Vilken? Ja, vår mamma gick bort i Alzheimer efter många års sjukdom. Så gick hon bort i den 2 mars i år. Om jag säger Alzheimer till dig, vilka tankar skapar det? Ja, det är väldigt mycket olika saker som drabbar familjen främst då, när en person insjuknar. Och det är ju, ja, den person man kände blir en annan person och ändrar personlighet. Och man håller nog fast vid den gamla personen länge. Och så där. Det är en sjukdom som drabbar hela familjen. Det är verkligen så. Men hur länge var hon sjuk, din mamma? Hon var sjuk i över 10 år. Men det gick ju väldigt långsamt. Det är väldigt olika, jag har förstått också att hur det drabbar. Ibland går det jättefort för vissa. Men mamma tog det väldigt lång tid och det gick ett väldigt långsamt farväl, verkligen, av henne. Mm. Hur började det? När var första gången som du tänkte att det här stämmer inte riktigt? Första gången var minns jag, vi gick i en ICA-affär i Kungsängen där mamma bodde. Och då hade hon bott i Portugal många år och kom hem och så gick vi och handla och så köpte vi mjölk, la ner mjölk i vagnen och så gick vi runt en hörn och så sa hon så, ja, så måste vi köpa mjölk också. Mamma var väldigt kvick så att jag skrattade till, ja, men det ligger ju där. Ja, just det. Och då kände mamma, det där var märkligt. Och sen så kom det inte någonting på flera veckor och så kom det någon grej till och sådär. Det var väldigt så här, man blir alldeles, man slår ju bara bort det för man tänker, ja, man blir rädd. Men om du blev rädd, då måste du ändå ha tänkt tanken att det här kanske är någon slags demens som är på väg. Ja, det gör man ganska fort. Men man håller fast i det länge. Det är det som är, man behöver mycket kunskap i familjen hur man ska handskas med det. Mm. Apropå kunskap, vad vet vi eller kanske ni om Alzheimer? Ja, kunskapsläget har ju förbättrats oerhört mycket, men hade det satsats ännu mer på forskning inom det här området så hade vi kunnat ha större kunskaper självklart. Vi vet inte riktigt vad det är som startar processerna. Vi har en del hypoteser. Vi vet heller inte riktigt vad är det som skulle kunna stoppa det här. Det pågår forskning, men den är inte tillräcklig. Men finns det hjälp man kan få? Alltså, vad har forskningen kommit fram till då? Vad har blivit bättre? Kan man få hjälp? Ja, oerhört mycket har blivit bättre. Även om man inte kan bota så kan man göra väldigt många saker. Tidigt i sjukdomens början kan man säga. Och sen när allt fler liksom, skador tillkommer på grund av den här nervcellsförlusten som då pågår så kommer man parallellt att tappa förmågor och funktioner. Mm. Så att få en tidig diagnos är jätteviktigt. Att man behandlar sin hjärna precis som man behandlar ett brutet ben eller ont i hjärtat. Att man söker hjälp på vårdcentralen, kan få diagnos och därifrån rätt behandling. Det finns symptomlindrande läkemedel för Alzheimer bland annat. Hur var det för din mamma och för er? Fick ni någon hjälp? Det är det som är en stor fråga och det är en stor sak att ta tag i Sverige med olika kommuner som har olika regler och olika vårdval och så vidare. Så vi kände ju att när
vi hade tur i oturen att vår syster är förtidspensionerad och kunde vara hemma och ta hand om mamma. Annars hade det varit katastrofalt. Liksom, mm. För att hjälpen vi fick från hennes kommun var minst sagt bedrövlig. Och liksom, man fick verkligen söka all information själv och jobba som galningar för att få någon slags hemtjänst eller något sånt där överhuvudtaget. Så att det var, medan man till slut var tvungen att skriva mamma hemma hos mig som då bor på ett annat ort för att hon skulle få kunna komma till den vård vi ville att hon skulle ha för att vi skulle kunna få känna att man måste själv också känna att man... Det blir, handlar väldigt mycket om dåligt samvete också. Att när man, så att säga, hur ska det bli med mamma? Man, och att man själv också blir rädd för det här så att man lite grann... Ja, man skyddar sig liksom. Mm. Hur pass medveten var din mamma själv om hur det stod till med henne? Alltså det kommer ju att gå och det är det som är så väldigt tragiskt och jobbigt att se. Det är ju att den här insikten kommer att det... Ja, mamma var ju ganska rå så att säga, men det är ju bara, ja, det är bara sparka ner mig för en berg. Det här går ju inte liksom. Mm. Så här kan vi inte ha det. Och sen så plötsligt så försvinner det och så var hon någon annanstans. Så det, så det var väldigt jobbigt. Mm. Kan man på något sätt jobba emot eller förebygga demens? Ja, det kan man. Vi har jättefin forskning idag som visar att om man mitt i livet, där vi kanske är just nu, kan se till att leva på ett sådant sätt så kan vi då förskjuta en eventuell sån här insjuknad långt fram i tiden. Och då handlar det om att vi ska röra oss, vara fysiskt aktiva. Vi ska utsätta våra hjärnor för utmaningar. Vi ska alltså vara kognitivt aktiva kan man kalla det. Och vi ska äta rätt. Frukt, grönt, fisk, såna antioxidanter, bra ska vi säga, fetter som olivolja, rapsolja. Och vi ska också se över våra blodtryck. Och går vi med högt blodtryck så ökar risken för att också drabbas av Alzheimers sjukdom. Inte bara av vaskulära såna här blodkärlsjukdomar och slaganfall. Mm. Vi ska ha koll på blodfetter, vi ska absolut inte röka, det är nummer ett. Inte vara överviktiga. Så det finns jättemånga handfasta råd och tips som låter som allmän sundhet. Ja, lite sunt förnuft känns det som. Men, men det hjälper hjärnan, visar forskningen. Och kan man göra det så kan man skydda sig bra. Vi uppmärksammar Alzheimer eftersom det är internationella Alzheimer-dagen idag. Och hoppas att vi på det sättet kanske sprider lite mer ljus till sjukdomen och lite mer insikt om att det måste göras någonting. Eftersom den faktiskt ökar. Mm. Stort tack för att ni var här och gjorde det med oss. Tack så hemskt mycket. Tack.